Hej och välkomna till ABC-klubben. Jag heter Mats Svenblad och jag är författare. Det betyder att det är jag som har skrivit berättelserna i den här boken som ni kommer att börja läsa, som heter Lyckostjärnan. Det är många berättelser. Det är berättelser om dinosaurier, om rosor och fotbollar. Och faktiskt om en sliten gammal nalle som heter Hickeman. Och just den berättelsen tänkte jag att jag skulle läsa för er. Inte hela, utan början. Och den går så här. Sitter alla bra? Då börjar vi. Bea skulle sova över hos Asta. De hade planerat det jättelänge, köpt chips och läsk och hämtat en tältsäng på vinden och bäddat den. Nu var Bea bara hemma för att hämta de saker hon skulle ha med sig. Det var inte första gången Bea skulle sova borta. Hon hade sovit hos farmor och farfar och mormor och hos moster Janna, fast bara en gång. Men det var första gången hon skulle sova över hos en kompis. Asta hade frågat många gånger, men Bea hade inte riktigt velat. Hon tyckte inte att hon kände Astas mamma och pappa så bra. Och då var det lite läskigt. Tänk om hon blev ledsen mitt i natten och ville gå hem. Men nu hade pappa lovat att hämta Bea om det skulle behövas. Ja, ring när som helst, sa han. Och jag kommer som ett skott. Det kändes skönt. Vad behöver man ha med sig när man ska sova över? Jo, tandborste, pyjamas, var det något mer? Hickeman då, sa pappa. Ska jag lägga honom i väskan? Hickeman. Det hade inte Bea tänkt på. Hon hade ju inte sovit en enda natt i hela sitt liv utan sin slitna nalle Hickeman. Det var Bea själv som hade döpt honom när hon var pytteliten. Ingen visste var hon från hade fått namnet. Nej, jag vet inte, sa Bea. Lägg honom bredvid väskan så bestämmer jag mig sen. Telefonen ringde och pappa gick för att svara. Bea tittade på Hickeman. Ett öga hängde på en enda tråd och andra var utbytt mot en knapp. Det fanns nästan ingen ludd kvar av pälsen. Och under Hickemans ena arm gapade ett stort hål. På kvällarna när Bea skulle sova brukade hon pillra in ett finger där och gräva omkring med stoppningen. I vanliga fall tänkte aldrig Bea på hur Hickeman såg ut. Men nu tänkte hon på hur Hickeman måste se ut för Asta, som aldrig hade sett honom förut. Alldeles trasig och smutsig och nästan lite äcklig. Bea satte näsan mot Hickeman. Han luktar väldigt speciellt. Inte så där rent och fint, utan tungt och mustigt. Det kändes så tryggt när man skulle sova. Att ha Hickeman på kudden bredvid och känna den där doften som Bea hade känt hela sitt liv. Den där doft som betydde, nu är det dags att sova och allt är bra. Men tänk om Asta tyckte att Hickeman luktade äckligt. Och tänk om Sigge, Astas storebror, fick se nallen. Han som alltid brukar reta Asta och säga att hon var ett småbarn. Vad skulle han då säga om Bea? På hyllan över sängen stod en alldeles ny nalle. Den hade pappa vunnit på ett tivoli. Den var illande, grön och skär och nästan stenhård för att inget barn någonsin hade kramat den. Pälsen var tät och lurvig. Den nallen, som var så ny att den inte ens hade något namn, den skulle vara mycket bättre att ta med sig, tänkte Bea. Så hon lämnade Hickeman på sängen och stoppade den nya nallen i väskan. Jag är klar, ropade hon. Det här var ju inte hela berättelsen om Hickeman, utan bara början. Frågan är hur den kommer sluta. Fundera lite på det. Kommer Bea klara och sova över hos Asta? Gjorde hon rätt val när hon tog den nya nallen istället för Hickeman? Tänk ut vilket slut ni tror att historien får. För det är inte all... Jag vet ju hur min historia slutar, men det är inte säkert att det är det som är det rätta slutet. Så tänk ut hur ni tror att det slutar, men gör det innan ni läser slutet på min. Hej då!